Good morning, everybody. So, idag ska jag min familj till Stavanger för det där bor systrar med. Och vi har rätt och slett lejt hytte, hus. Arizona växling. Men vi ska upp dit och ha en long weekend with my sister. Så det blir nice. Så ja. Family trip, road trip. Ja, så trött. Det är klockan är typ 8. Och jag är sliten med att sova, så jag sover jävligt dålig natt. Men jag kan sova för turn up. Så det blir nice. But, okay. I'll speak to you guys later. Deuces. My mom made some food. A Rosana fez comida hoje. Como sempre? Como sempre. Mandioca. Arroz. Carne. Só não tem feijão. Só não tem feijão, hein, Rosana? Jesus, hein, Rosana? Nem feijão? Achei que eu também, né? É só porque assim, o Juninho falou que não queria, sabe? Enquanto meu irmão fala que não quer, a mãe não faz. Se você fala que quer, ela faz. Yum Thammy! Ah, das Lied zum Tampon. Thank you.
Ok, ny dag, nye muligheter, men jeg har glemt å filme, og nå skal vi på senteret, og det regner masse, masse, masse. Så, keep it. Håret mitt, håret mitt, håret mitt. Hvem er det der, Maja? Ja! Hei! Hvem er det? Hvem er det der? Faen, det er slitsomt å være med dere. Hallo? Family trip! Olha lá, ó, todo mundo andando, tá em Stavanger.